Idag så har vi haft en hel del inbjudna gäster från regionen och våra kringliggande kommuner att kunna delge information om resan fram till där vi är idag. Men också hur ser processen ut framöver, och jag har fått en jättebra bild av vad Vallalandia vill, hur arkitekterna ritar på de husen som ska byggas och också den turistekonomiska rapporten som också har gjorts. Det här kommer betyda jättemycket för regionen och för Östergötland. Det kommer öka attraktiviteten för Östergötland som besöksmål. Vi har redan idag en stor resanledning i Kolmårdens djurpark. Vi har Astrid Lindgrens värld. Och med Vallalandia-etableringen så kommer det här göra väldigt mycket för barnfamiljers möjlighet att stanna i Östergötland och semestra under längre tid. För Norrköping så kommer ju den här etableringen att betyda väldigt mycket. Vi har ju Kolmårdens djurpark i Norrköping, och det är ju en stor turistattraktion för länet redan idag. Nu kommer det en till, Vallalandia här i Motala. Så det kommer ju vara fantastiskt roligt. Familjer som kommer och besöker länet under flera dagar och besöker både Motala och Vallalandia och Norrköping, Kolmården. Så det här kommer att vara jättebra för Norrköping också.